Hej Alexandra! Hej! Hur går det här i Monten? Ja, men det går bra, tycker jag. Det är full fart. Det är det första gången sen vi öppnar vid 9. Vi får lite andningsrum och ta en kopp kaffe helt enkelt. Hittills kan vi säga att storsäljaren har ju varit... den har varit den här, jag kan visa. Storsäljaren har ju varit vår aluminiumgrind. Som vi har sålt... väldigt, väldigt bra av. 16,8 kilo passar jättebra när man ska flytta djuren eller göra provisoriska inhägnader eller vad man ska göra då liksom. Så att det är till och med en liten kille som jag orkar lyfta den. Så att 16,8 kilo väger den bara, kontra källfri grinden som vi har, som väger 36 kilo då. Den här är ju lite mer för när det ska stå helt enkelt på fast inredning eller när fasta gångar eller vad det kan vara då, helt enkelt. Så att supersmidig och gått väldigt bra hittills på mässan. Sen har vi också haft ett väldigt stort intresse på våra nya Lovol, nya generationens Lovol-maskiner här då. Som vi kör ett superpris på. Ska man köpa traktor någon gång då är det under den här veckan man ska köpa helt enkelt. Så, då har vi tagit plats i våran femtehästare från Lovol. Nya generationen, den har kommit i tre olika modeller som vi på Shelfry säljer. Vi är generalagent för Lovol i Norden. Vi har 40-hästare, en uppdatering på tidigare 35-hästarsmaskinen. Vi har 50-hästare, precis som vi haft innan. Och nytt för i år är då att vi har en 75-hästare. Så att det är för dig som har lite större sysslor och kräver lite mer på gården helt enkelt. Så att bra sikt, bra utrymmen, hängande pedaler och om inte det här är traktorernas Rolls Royce så vet jag inte vad det är.